God morgon, det är lördag morgon. Ida sjunger för fullt för barnen där bak. Vi ska ner till Varberg där vi ska köpa en SUP till familjen, till familjens äventyr. Vi hyrde SUP förra sommaren när vi var ute och kampa. Och ni tyckte det var superkul. Så här kommer det se ut. Många mil på vår resa. Ändlös väg framåt. Nu vet du vad ni var, nu svänger vi av motorvägen. Ska vi gå in och kolla om det finns en surfbräda här innan vi kan köpa? Spring! Det är upptrappan. Här ska vi gå in. Kom. Det är mycket roliga grejer, eller? Vill du ha med sån också, menar du? Nej. Vad vill jag ha? Vill du ha den? Jag vill testa den. Vill du testa skateboarden? Det är lite svårt att rulla här inne, eller? Varför? För att det var lite grejer som var i vägen. Ja. Yes. Ska bara vänta så vi får tag på Johan i butiken så att vi kan hämta ut vår SUP som de är schyssta och hjälper oss med till vår resa. Gänget. Titta här, wow, vad spännande. Vad bra. Ska vi se hur SUPen ser ut nu då? Lite bara, okej. Okay. Ska vi se hur den ser ut, SUPen som vi köpte. Usch, vad stor den var. SUPen där nere. Vad för något? Kom så går vi och hämtar upp pappan om du vill att mamma pumpar lite till bara. Är den igång? Ja. Inte. Jag kan Ja, vi känner oss helt klart nöjda med vårt val av SUP till familjen. En upplösbar som inte väger för mycket på taket. Som vi kan använda i havet, i vågorna, i floden, på sjöarna, i forsarna. Förutom SUP så är det också en hel del andra saker som ska med på resan. Det kommer bli ett projekt att få med alla surfbrädor till exempel. Nu ska ju sig inte alla med, men en hel drös. Skateboards. Hund. Pappa. Den är inte... Odd. Den ska vara... Noah. Jag trycker upp den på den blåa Noah-knappen. Mamma. Och sen dig på nosen. En dig på nosen. Gå med hem och pappa. Ser du vad pappa? Så ja. Där ja. Då vippar den. Så. Snyggt, Noah. Jag ska på det.